Hej, välkommen till en ny video. Under årens lopp har märkliga varelser setts runt om på jorden. Ibland oklart exakt vad det var. Numera har vi kameror, men trots detta upptäcker vi regelbundet mystiska figurer. Om man ska tro följande videofilmer har dessa människor fångat skrämmande varelser med kameran. Idag ska vi visa dig 10 av dem. Är du ny på den här kanalen? Se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 10. Vi kan alla hålla med om att ett övergivet dårhus är riktigt läskigt. Enligt historien Overbrook Insane Asylum Essex County Hospital stått tomt länge och korridorerna och rummen ryktas vara hemsökta. Den här gruppen killar gjorde ett besök i byggnaden och stötte på något som fick dem att få panik. Som vi kan se kommer en konstig varelse krypande ner för korridoren på alla fyra mot pojkarna. De blev genast livrädda, för de hade inte förväntat sig att stöta på något sådant. Varelsen verkade ha omänskligt böjda lemmar och kröp snabbt mot dem. Oavsett om du tror på det övernaturliga eller inte, skulle du definitivt bli chockad om en sådan varelse kom springande mot dig. Nummer 9. Föreställ dig det här läskiga scenariot. Du och din vän kryssar genom en skog på en fyrhjuling och filmar det äventyr ni har tillsammans. Men den här personen tittar tillbaka på sitt videomaterial, ser han en figur som får honom att rysa. Enligt personer i kommentarerna sägs figuren som ser stor och läskig ut vara en Sasquatch. En Sasquatch, även känd som Bigfoot, är en apliknande varelse som sägs leva i skogarna i Amerika. Det har under årens lopp blivit ett stort mysterium huruvida Sasquatch fortfarande existerar eller inte. Mer från tid till annan rapporteras observationer från människor som påstår sig ha stött på den mystiska varelsen. Nummer 8. Har du någonsin hört talas om en pixie? En pixie är en mytisk varelse från den engelska staden Cornwall. Det kan vara en elva, en fe eller en tomte. Och det är små varelser som lever på avlägsna hedar. En man vid namn Erwin Saunders har spårat pixies i flera år och kan sägs ha fångat dem på kamera flera gånger. Han tillbringar natten i ett tält mitt i skogen tillsammans med en vän och de har satt upp flera kameror i området. Vid ett tillfälle filmar han från sitt tält och ser en varelse som ser ut som en pixie gå genom skogen. Kan dessa små varelser verkligen existera och bo i Cornwalls skogar? Vad tror du? Nummer 7. The Backrooms är en urban legend och creepypasta där du skulle befinna dig i en labyrint av olika rum och miljöer. I nästa video möter personen en läskig varelse och det känns som du är med i en skräckfilm. Videon sägs vara gjord av en man vid namn Kane Parsons och kameran som följer en man befinner sig i ett liminalt rum. Trots det läskiga budskapet och de oändligt långa korridorerna ger det en konstig känsla i magen. Har du förresten hört talas om Backrooms? Och vad tycker du om dem? Låt mig veta det i kommentarerna. Nummer 6. En husägares övervakningskamera som stod i hörnet av Green Bay i Wisconsin, USA, fångade nyligen något läskigt. Två oförklarliga småvarelser som gick på två ben dök upp i mörkret nära en bil. Kan detta vara ett bevis för att små mytiska varelser verkligen lever på vår jord? Husägarna som är ansvariga för videofilmen sa att de hörde fotsteg och kunde inte tro sina ögon. De små varelserna går runt ett tag innan de slutligen försvinner bakom bilen. Kan det här vara utomjordingar? Flera personer sa att det möjligen kan vara tvättbjörnar, fåglar eller ugglor. Människor från Mexiko jämförde varelsen med Chaneque, en varelse som i mexikansk folklore är känd som naturens beskyddare och som gillar att i hemlighet bebo ägarnas hem. Nummer 5. En torsdagkväll befann sig en grupp människor från den indonesiska YouTube-kanalen Panji Petualang i en avlägsen skog. Det hade redan blivit mörkt, men det var fast beslutna att ha ett äventyr och filmade allt det stötte på. Vid ett tillfälle går en konstig varelse förbi och ser ganska skrämmande ut. Varje normal person skulle springa iväg snabbt, men pojkarna sprang efter varelser medan deras instinkter sa åt dem att komma undan. Men eftersom de är YouTubers sprang de efter varelsen i hopp om att få en viral video. Och detta lyckades. Videon har över 6 miljoner visningar och i kommentarerna diskuterar folk vilken sorts varelse det hade stött på. Tyvärr förblir det ett mysterium,
men jag tror att jag definitivt skulle ha sprungit iväg av rädsla. Vad skulle du göra? Nummer 4. Parker är också de platser som är 100 gånger läskigare på natten. Och det de lyckades fånga på bild här ser väldigt mycket ut som en utomjording. Tyvärr finns det inte mycket information om videon. Men vi kan se en märklig varelse som kommer bakom ett träd. Den rör sig mycket långsamt och har långa smala lemmar. Enligt flera personer skulle detta inte vara en utomjording utan The Rake. The Rake började först få uppmärksamhet på internet 2003 efter att människor observerat varelsen flera gånger i nordöstra USA. Vilken teori verkar vara mest logisk för dig? Är det ett djur? Är det The Rake? Eller vad tror du annars att det är? Nummer 3. En man som körde genom Australien mitt i natten var tvungen att stanna sin bil eftersom en av bakljusen slutade att fungera. När han satte sig i bilen igen hörde han ett konstigt ljud och tog genast tag i sin telefonkamera. Vad han filmade var en märklig varelse som korsade vägen på alla fyra. Normalt sett skulle folk inte bli förvånade eftersom vilda djur regelbundet korsar vägen i Australien. Men detta verkade inte vara en känguru eller ett rådjur. Det såg uppriktigt sagt inte ens som ett djur, utan det var en varelse med blek hud som gjorde ett konstigt ljud när den sprang förbi. Folk i kommentarerna säger att detta är ett bevis på den legendariska Skinwalker. Skinwalker sägs ha förmågan att förvandla sig till ett djur. Ganska läskigt, eller hur? Nummer 2. Har du hört talas om Huggy Wuggy tidigare? Det är huvudpersonen från videospelet Poppy Playtime. Det är en överlevnadsskräckspel. Det var tänkt att vara en söt uppstoppad leksak som blev en läskig mördare. Nu har Huggy Wuggy blivit ganska populär under det senaste året. Även om det är en karaktär från ett videospel hävdar vissa människor att de har fångat honom på kamera i verkligheten också. Så gjorde en youtuber från Ukraina som såg Huggy Wuggy nära sin lägenhet. Han bestämde sig för att sätta upp några kameror och när han tittade tillbaka på videomaterialet såg han varelsen kika in i sin lägenhet. Låt oss bara hoppas att detta var egentligen datoranimerat. Nummer 1. Denna nästa händelse där vi ser en varelse är förmodligen en av de mest trovärdiga. Två kvinnor var ute och körde en bil en vanlig dag i Akron, Ohio i USA. De hade en paus från jobbet och körde förbi Greenway Lawn Cemetery. Vad de såg i fjärran var en märklig varelse som lutade sig över en grav. Det var inte bara mitt på ljusa dagen, utan det verkade också som om den grävde upp graven med sina bara händer. Även om de två filmande kvinnorna snabbt körde iväg eftersom de var ganska chockade, fångade kameran precis tillräckligt för att kunna analyseras. Trots att videofilmen visades i slow motion kunde ingen hitta en förklaring till vad exakt denna varelse var. Än idag är det också fortfarande oklart. Men det måste vara ganska läskigt att hitta något sådant här på en kyrkogård. Tycker du inte det? Har du någonsin sett en skrämmande varelse? Låt oss veta det i kommentarerna. Om du gillade videon kan du ge den en stor tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på en på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.